välkomna till en ny video på min kanal. Idag är det inte vilken dag som helst, utan idag börjar mitt nya koncept. Applåder. Nej, jag skojar. Jo, jag har länge lite grann funderat på att göra lite videos där jag testar saker och ger en review, alltså jag ger mina åsikter på vad jag tycker om den. För att jag kikade runt lite grann på YouTube och så tänkte jag, men undrar om det finns några videos där man faktiskt jämför om produkten är så här bra som man tror. För ibland så är det ju så här lite att vissa produkter är väldigt, har väldigt bra marknadsföring, och sen så när man testar dem så är man inte lika nöjd. Och då tänker jag så här, att jag kan testa de produkterna och så ser vi om de är så bra. Och om de inte är det, så sparar ni era pengar. Och om det är så att de är väldigt bra, så kan ni göra en investering. Nej, men så seriöst ska det väl inte vara. Men jag tänker som så här, att jag kommer att köpa in produkter och testa dem. Det skulle till exempel kunna vara ett visst hästschampo, till exempel ett skimmelschampo. Och så ska jag testa om det är bra. Och så ibland kan det vara tester som är liksom lyx versus budget. Så det är tanken, och idag så ska vi faktiskt testa en produkt som jag har, jag har väntat så länge på det här. Denna videon kommer vara ett samarbete, så det här är ingenting som jag har köpt själv då. Men jag vill fortfarande göra en liten review på det här. Och vi ska göra detta tillsammans, och jag tror att ni kommer tycka att det är rätt kul. För den här produkten, ja, jag tycker i alla fall att de är sjukt snygga, och jag har följt dem på Instagram länge, och jag tror att de flesta av er vet vilka de här är, alltså vet vilket företag det är. Så att vi kör igång, och jag tänker mig att jag kommer visa produkten här, och sen kommer vi att dra oss till stallet, och så tar vi och testar in real life. Men nu öppnar vi. Jag har som sagt väntat jättelänge på det här. Jag har inte öppnat paketet, för att jag vill ju öppna tillsammans med er. Och paketet är ifrån Ofena. Ofena är ju ett företag som har börjat med stilbyglar som har en slags magnet i sin platta. Så att det är en väldigt säker stilbygel. Jag har även fått ett schabrak från Ofena som jag ska visa er också. Men det gör jag i stallet, för det är i stallet just nu. Men vi öppnar. Och jag är så taggad. Alltså jag har väntat så länge, eller typ 2 veckor på det här paketet. Kanske lite mer. Och det ska bli så kul att få testa dem. Så. Först och främst är det här då, är de här sulorna man ska ha i sina skor. Så de kommer i den. Sen har vi ett litet brev här till mig, antar jag. Det är nog bara lite information om produkten. Ja, precis. Ja, det står lite grann om information om just produkten och vad de står för. Men här då har vi den magiska boxen. Och här ska de ligga. Vi öppnar. Så väldigt fin box man fick det i, måste jag säga. Frågan är om jag ska ta och backa lite så att ni kanske kan se. Jag öppnar. Så kanske. Alltså de är ju verkligen snygga alltså. Kolla. Hur fina. Och då ska alltså den här vara alltså en magnet, vad kallar man det? Man behöver ju ha en platta i sina skor, och då ska det här bli en magnet så att de kommer ihop, va? Så snygga. Och sen så är tydligen den här väldigt enkel att träda igenom för sina stigbyglar, eller stiglarna. Så fin. Alltså jag är så taggad att testa dessa. Och så här ser ju då den andra ut. Och sen då så får man ju, när man beställer de här så får man skriva in vilken skostorlek man har, så att det blir rätt sula. Och sen så bara stoppar man i den i sina skor, och så ska ju detta funka. Tänkte jag skulle öppna sulan bara. Okej.
Och då ser de alltså ut så här. Så. Undrar om vi kan testa dem på utan att man har sina skor. Bra. Bra grepp. Så då blir det ju så här då. Att nu när man inte har någon sko i. Eller någon fot i. Så blir ju magneten väldigt stark. Så att sen när man har sin egen vikt i. Så kommer den ju inte vara så stark som den är nu då. Men man sätter alltså foten på. Och det är väldigt bra. För att om du är en person som tappar dina stigbyglar. Eller de åker in väldigt mycket. Så är den här perfekt. Och för mig. Vilket jag anledning till att jag ville prova dessa. Är för att jag... tror att jag är lite sned. Jag är lite sned med mitt ena knä. Så att jag vrider ena foten ut ganska mycket. Så att ibland då, om vi säger att foten ska ligga här. Så kan min liksom ligga lite så här. Och då vrider jag liksom ut hela stigbygeln. Så att jag tror att de här kommer hjälpa mig väldigt mycket. Och wow, jag är så taggad. Men som sagt, vi ska ju testa de här i verkligheten. Så att nästa gång vi ses så kommer vi alltså att vara i stallet. Och då kommer jag även att visa er och testa schabraket. För det har jag inte testat ännu. Så att vi ses alldeles snart helt enkelt. Välkomna tillbaka. Nu är vi i stallet. Jag har tagit på mig sulorna i mina ridstövlar. Och jag har tagit på första stigbygeln. Men jag tänker att jag ska visa de gamla stigbygeln jag har. Bara för att visa före och efter. Ska vi se, ska vi dra ner den här. Det här är ju alltså mina ordinarie stigbyglar. Helt vanliga svarta. Lättvikt stigbyglar. Och nu ska ni få se. Nämen. Hur snygga. Vilket lyft det blev på min sadel. Och schabraket, hur fint var inte det då? Så snyggt. Är du nöjd, Lis? Ja. Så nu tar vi och testar de här. Okej, premiärturen. Gud vad konstigt det blir när, eller det känns när man liksom inte har en sån. Vet du, så här, hur ska man få fast den? Men så här blir det ju. Jag kan ju... Okej, omtagning med tanke på att jag satt stigbyglarna på fel sida. För det har tydligen att göra med magneten i foten. Så i början kände jag liksom ingen magnet överhuvudtaget. Jag bara, fan ska de ha så här? Men nu har jag bytt, så nu är vi omtagning. Testar vi typ igen.
jag har testat att rida i dessa stigbyggarna nu. Jag har inte kollat hur mamma har filmat, så jag vet inte riktigt hur bra det blev visat på film. Men jag tänker att jag berättar lite grann hur jag tyckte. Och förutom att de är väldigt snygga så tyckte jag om att jag tyckte om själva grejen med magnetplattan. För att man, jag tror att jag är lite sned. Jag tror att mitt ena knä är lite snett eller någonting. Jag rider lite grann med ena foten lite utåt jämfört med den andra. Vilket är att jag tror att hela min kropp blir lite sned då. Så att med de här, med själva magnetplattan, så kunde jag inte riktigt det. För att den höll ju mig lite grann på plats. Så det var ett jättestort plus för min del. Tycker också att de är väldigt bra för att om du är en sån person som glider igenom stigbygeln lite mycket, så håller den ju dig på plats där också. Du glider ju inte i och med att magnetplattan ändå sitter ihop med magnetplattan i din sko. Så det gillade jag väldigt mycket. Och det kändes stadigt, så att jag skulle verkligen rekommendera dem. Jag tycker att de är skitnice. Det man däremot får tänka på, det är att du får ju en sula. Så att om du har jättetajta skor, så kommer du tycka att dina skor blir för små när du lägger i sulan. Så det kan man nog tänka på. Sen tror jag att sulan kommer att platta till sig när du har gått i dem ett tag och använt dem. Men det kan i alla fall vara bra att tänka på. Nu har jag ett par stövlar som är ganska, alltså de är ändå lite rymliga för mig. Men till exempel om det är väldigt varmt ute, eller om man har en extra socka, så tror jag att de kommer kännas lite små. Så att ja, jag gillar dessa. Jag kommer verkligen att använda dem. Och jag fick ju valet att testa dem. Om jag inte skulle tycka om dem, så fick jag skicka tillbaka dem. Och det får man göra också om man köper dem. Jag tror att de har till och med 60 dagars, alltså att du får ha dem hemma. Sen vet jag inte hur mycket man får testa dem. Det är lite grann, man får ju inte skicka tillbaka någonting som är sönder eller slitet sådär. Men det kan jag ändå tipsa om. Så att ja, jag tycker att de är skitnice. Skitsnygga. Och nu behöver jag bara köpa ett mina stigbyglar. För att jag insåg att när jag har så här snygga stigbyglar, så är mina stigläder lite väl slitna. Så att jag måste köpa ett par nya. Så att jag får bara köpa ett från Prestige då. I och med att jag har en Prestige sadel, så att de ser snygga ut. Förresten, jag har tänkt på det. Varför får man inte ett par stigbyglar med när man, eller stigbyglar, ett par stigläder med när man köper en sadel? Why? Jaja. Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon och att ni uppskattar den. Och jag kan som sagt varmt rekommendera dessa stigbyglar från Ofena. Och just det, schabraket satt jättebra också. Det gled inte runt, utan det satt verkligen på plats. Så det gillar jag också. Nu ska jag bara liksom rida in mig lite i de här stigbyglarna, tänker jag. För det är i alla fall för min del, om jag ändrar någonting i mina, i min rutin eller i min utrustning, så behöver jag rida in mig lite på det. Även om det är så lite som ett par stigbyglar. Så jag ska rida in mig i dessa och se hur det känns helt enkelt. Och testa hopp i dem, för jag är väldigt taggad på att göra det. Så ja, om ni gillar den här videon, så får ni jättegärna ge den en like. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal också. Och om det är som så att ni gillar den här videon, så får ni jättegärna meddela mig. För då tänker jag att jag kanske gör lite fler såna här Johanna-testar helt enkelt. Ja, jag tror att det var allt för mig denna gången. Och vi ses helt enkelt i nästa video som vanligt. Ha en superbra dag, kväll, när ni än tittar på det här. Så ses vi snart igen. Hejdå!